Jag håller upp henne så. Hej gumman. Hej tjejen. Här är tjockis. Gumman. Här gumman. Så. Stå från sidan. Så. Hej gumman. Fin. Men det är snygg. Det är snygg. Jättesnygg. Jag fotograferat sig. Ja. Kolla hon tittar. Jag fotograferat sig. Ja, vad är det som är fult ansikte? Ja, fint och läskigt. Vänder den mot kameran så. Precis. Så. Hej, hej stockholmare. Hej, hej. Hej, gumman. Hej, hej. Vi ska bara visa. Kan du bara visa? Gumman, du ser ju ingenting. Det är så liten bebis. Det är så liten bebis. Jag är stor och kan bita sig. Kan bita sig fast jag har inga bissingar än. Hon har inte fått pigmenter på näsan än. Du ser att det kommer. Och inte på läpparna än heller. De börjar bli svarta. Och näsan är nästan svart. Det kommer lite sakta. Det är bara 3 veckor gammal. 4 veckor imorgon. Kolla svansen. Viftar du på rumpan? Viftar du på rumpan? Viftar du på rumpan, gumman? Jag är så fin så. Du är snygg. Du är sötnos. Du är så jättefin, bebis. Du får inte komma till kanten till mig. Så. Leta tutte i handduken. Vi har ingen tutte i handduken. Så, vi har ingen tutte i väsken. Är du hungrig?